Man ska inte LVU för enkelt och för små grejer. Så man inte behöver vara utan sin familj och skola och vänner och förlora för mycket. Dessutom lär man sig nya grejer och får nya kompisar som inte är så bra när man sitter. Till exempel kan man få tips på nya platser man kan råna. Eller så kan man börja sälja droger åt de mer erfarna som har mer tillgång till stora summor. Eller så kan man bli tvingad till att göra brott. Istället borde socialsekreteraren snacka med ungen och kolla vad han har för behov för att kunna vara kvar hemma och få stöd. Ett exempel på stöd är Xcon som hjälper dig att nå fram till det du vill. De ger dig bättre tips och träffar dig ofta så du håller dig borta lite. De berättar även hur framtiden kommer se ut för dig om du fortsätter med droger och brott. För det har de erfarenhet av. Det hjälper dig nå dina mål, till exempel jobb, någon aktivitet eller något annat. Och det här är bara ett exempel på hur man kan göra istället för att LVU-a någon.